Ja, Elinor, så här mycket kan jag säga att det blåser oerhört mycket här nere i Göteborg. Som ni märkte så blåste tältet bort just när du skulle spela Thunder Road. Kristoffer, du var ju mitt i det här. Berätta, vad var det som hände? Jag kände ju här när vi soundcheckade lite att det blåste en del, men att hela tältet skulle blåsa av. Det började med att hatten blåste av, tänkte jag, jag får väl fortsätta, men sen så märkte jag att hela tältet hängde med. Men du skadade dig inte i alla fall, måste vi bara. Nej, det gjorde jag inte. Bra. Nej, det gjorde jag inte. Det gick bra. Det gick bra. Ja. Men kan inte vi, nu när vi ändå står här och har det här, du kan väl berätta om, du är ju musiker som influeras väldigt mycket av Bruce Springsteen. Berätta om det. Ja, jag har ju matats med Bruce sedan jag var liten. Men även i äldre dag har lyssnat väldigt mycket på han och är väldigt influerad av hans musik och texter. Mm. Så att det är ju en stor ikon, helt klart. Mm. Och på vilket sätt har han, finns han närvarande i din musik? Oj, det är nog på alla möjliga sätt. Men svår fråga, men det lite det ytliga, men lite det under ytan, om man säger, både det här lättillgängliga, men ändå att man kan gå in på ytan och det finns något mer där att hitta. Det tycker jag han är riktigt bra på. Är det någon av hans låtar som du känner ligger extra varmt om hjärtat? Det är så många bra, men Thunder Road som jag påbörjade att spela där, det är väl en personlig favorit. Det är en ganska, ganska passande låt att få tältet bortblåst till, får man ändå säga. Men vad tror du, kommer du att kunna fortsätta spela här för oss? Jag vet inte, vi får väl se. Nu har vi inget tält kvar, men vi får se. Spännande att se vad som händer här alltså. Mm. Men du var ju också här och spelade för oss i lördags, och de låtarna finns ju också på Expressen.se naturligtvis. Så att den som vill vara säker på att inte missa Kristoffer Gräsola kan ju naturligtvis se dig spela där. Men jag tycker du ska få berätta lite mer om Bruce Springsteen. Vad betyder han för dig? Han betyder väldigt mycket. Jag har lyssnat på honom väldigt många timmar i mitt liv. Så att det får jag väl tacka honom för. Mycket glädje. Men även han har någonting som tränger sig in, som känns. Han har det där som... gåshud har jag väl aldrig upplevt i den mängden som jag har fått av Bruce. Han har betydit extremt mycket på väldigt många olika sätt. Men framförallt då kanske som att jag själv är musiker. Och ikväll ska du se honom på Ullevi. Vad har du för förväntningar på konserten? Alltså, jag vet inte om man kan ha så höga förväntningar. Han är ju rätt så gammal, han är väl 67 eller? Men alla säger att han var asbra i lördags. Så att jag har nog ganska höga förväntningar ändå. Hoppas bara inte att jag blir besviken. Men... jag har höga förväntningar. Ja, det är ju många som har, Ellen, du och jag har pratat väldigt mycket med fans här i Göteborg. Hur har du upplevt att fansen känner inför kvällen? Inför den här kvällen, det är ju väldigt höga förväntningar. Han har ju gått ett steg upp, får man väl ändå säga, från när han körde i Köpenhamn tidigare i veckan. I alla fall om man ska tro våran musikrecensent Anders Nunstedt. Han gav ju först 3 getingar i Köpenhamn och sen så 4 i lördags. Så att man kanske hoppas på att det liksom blir bättre och bättre för varje konsert, så att säga. Och de flesta av fansen som vi har träffat under veckan ska ju gå på alla de här 3 spelningarna i Sverige nu i sommar. Och då antar jag att man förväntar sig, det är många som sagt det också, att det blir lite överraskningar på varje spelning. För att han är ju också känd för det, att komma med lite oväntade drag och kanske slänga om lite i låtlistan precis innan han ska gå på scenen och sådär. Så att jag tror att det är många som förväntar sig just det, att det ska vara någonting oväntat. Ja, tack så mycket för det, Ellen Pan, och tack så mycket Kristoffer Gräsola.